Hej och välkomna tillbaka till ännu en ny vlogg på min kanal. Jag ska sätta igång direkt, jag är så taggad. Jag ska ju så de första fröna för i år. Så här har jag laddat upp med lite saker. Jag tänker att jag ska så i de här äggkartongerna. Sen så har jag ju mina fröer här. Sen har jag även köpt såna här. Men jag har mer tänkt att de ska vara till mina palettblad. Och sen de här när de har blivit större. Men de första fröerna får sås i äggkartongerna. Detta året så kommer jag faktiskt inte så så himla mycket saker. För att jag har inte plats. Vi har ju en stor inglasad balkong. Hej. Och jag har ju kommit på en idé på vad jag ska göra där för att jag ska kunna odla ute på balkongen. För att balkongen blir ju typ som ett växthus. Jag kommer ju kunna odla gurkor, tomater, såna här saker som oftast behöver vara ett växthus för att det är lite kallt om man har det ute. Det går att lyckas med tomater, men det är oftast bättre om det är ett växthus. Så jag har ju kommit på idén att jag ska köpa så här stora plastbackar och göra hål i dem under till så att det kan dräneras. Så ska jag sätta några stycken på rad och sen så ska jag klä in dessa i trä och måla det vitt så att det passar in med resten av balkongen. Och sen så ska de här, jag tror de ska sitta på hjul så att jag liksom kan flytta runt dem. För att jag tror att det blir lättare typ så här på vintern när vi ska städa undan där ute. För att balkongen är inte isolerad, så på vintern så kan vi inte direkt använda den. Så att man kanske kan flytta på dem lite. Och sen så ska de vara upphöjda lite så att jag kan ha något under som fångar upp vattnet. Balkongen är ju inte utomhus utan det är ju typ som inomhus. Så jag kan ju inte ha alltså så här att det ramlar ut jord överallt för det finns ingenstans. Det kan ta vägen. Det kan heller inte rinna runt vatten för vattnet kan inte komma någonstans. Så att jag behöver ha någon sån lösning. Och jag tror att det kommer att bli skitbra. Dock är det ingenting som jag kommer att göra i år. För att det kommer att bli ganska dyrt att göra. Så det får vänta till nästa år. Men det är så jag har tänkt att jag ska lösa det i framtiden. Men ja, jag har tänkt att de här första fröarna som jag ska sätta. Då sätter jag så här i äggkartonger. Jag har sparat äggkartonger. Tips att göra det. Spara äggkartonger. Mjölkförpackningar, toarullar som man kan använda sig av. Jag såg på TikTok en video där det var någon som la plastfolie över. Och det är lite smart för att då går ju inte kartongen sönder. Jag har lite olika fröer, jag kommer inte sätta allt i år. Men det jag har tänkt att jag i alla fall ska så idag, det är zucchini och chili. Jag har aldrig satt någon av dessa. Chilin kunde försås mellan februari och april. Och zucchinin kan försås mellan mars och maj. Sen har jag ganska mycket sånt här som jag inte ska sätta. Typ, jag tror det här är typ vita rädisor. Jag har vanliga rädisor. Morötter. Alltså sånt är lite svårt att så när man inte har så mycket... Alltså så mycket höjd på jorden. Eftersom de växer liksom neråt. Så några sådana tror jag inte det blir. Palsternacka blir också svårt att sätta. Den här hade jag väldigt mycket nytta av året jag satte. Men den här ska också sås direkt. Så den får vänta lite. Jag tror nog att jag kanske kommer sätta de här. Den här kan också sås inne. Mellan februari och april. Nu när fröerna är satta så behöver jag
plantera om några av mina palettblad. Och det har jag behövt göra i flera månader. Men jag har velat göra det under vintern för att de växer inte lika bra då. Så jag har varit lite rädd att de typ skulle dö eller någonting. De har så små krukor och har vuxit sig ganska stora. Jag är ju en sån som sparar på allt. Så fort jag så här planterar om en växt så sparar jag ju alltid inom krukorna för att jag vet att jag kommer ha användning för dem. Jag har en liten sån här knipsare också och jag kanske ska klippa ner några av dem lite. Om vi börjar med denna kanske. De här tre här. De här är från sticklingar som jag har tagit. Men den här har jag odlat från frön. Jag tänker att jag klipper av den här stora. Så. Det som är så lätt med palettblad är att det är jättelätt att föröka dem. Så egentligen så kan jag bara dra av bladen på hela denna. Sätta i vatten och sen... Om någon vecka kommer den att rötter och jag kan plantera den. Men jag känner inte direkt att jag behöver mer av den. Så jag tror bara jag kommer att slänga den. Och jag kör bara väldigt enkelt jord bara. Inga lekakulor eller sånt här för att jag tycker inte att det behövs. Jag planterar alltid alla växter i sina innerkrukor. Det ska bara typ lossa lite på här runt rötterna. Och jag har även haft i lite sån här perlit, eller vad det heter, som gör att jorden liksom inte blir lika kompakt. Typ något sådant. Och så fyller jag bara på med jord. Och alltså med palettbladen, jag tycker inte, alltså man behöver typ inte göra någonting speciellt. Med dem, de är väldigt lättskötta och det ska mycket till för att de liksom ska dö. Det behövs inte direkt någon så här special, alltså det går bra att bara använda jord och bara plantera så här och så kommer de liksom växa bra. Medan med lite andra växter så behöver man ha lite mer omtanke. Okej, då har vi den första. Sen om vi ska ta den här jätten, alltså den har ju en alldeles för liten kruka för alltså dens storlek. Så jag tänker att det kanske bara är bäst att klippa till den lite. Och jag är väldigt försiktig när jag liksom så här tar ut den. Både för att jag vill ju inte störa själva växten och sen så vill jag inte ta sönder den här heller för att den vill jag kunna återanvända. Och jag har ganska nyligen vattnat de här så att det är ganska lätt att så här få bort lite jord från rötterna. Är det någon av er som håller på med växter och sånt här? Jag började ju med palettblad förra året. Men jag har inte blivit så fast i det. Jag vet inte, alltså jag tycker det finns så många andra växter som är finare. Så jag har inte fastnat så mycket för det. Just nu min favoritväxt av alla jag har är min Calathea. Den är så fin. Jag är lite osäker på var jag ska sätta den här med fröna. För att jag känner mina katter väldigt bra och de kommer vilja pilla på det. Så jag är lite så här osäker om jag vågar sätta det i fönstret bara. För att jag vet ju hur de är. Jag testar att sätta dem här lite. Så får vi se. Hon är redan dagligen på orkidén och biter och pillar. Så vi får se. Jag satte palettbladen där. Så de får växa till sig lite i solen också. Och får tillbaka sin färg. Bladen på palettbladen ändrar ju sig utefter hur mycket sol de får. Så några av dem har ju haft en annan färg innan, men över vintern så har de så här bleknat lite och blivit lite tråkiga. Så förhoppningsvis så får de tillbaka den fina färgen de hade innan nu när de får stå lite i solen. Det har ju varit väldigt snålt med sol den här vintern. Nu behöver jag bara städa upp det här kaoset. Thank you.
Jag fick ju den här porslinsblomman. Men jag vill inte att den ska så här växa på en sån här rund grej. Utan jag vill sätta den där. Och sen vill jag att den ska växa upp så här över. Så som den har gjort där. Så jag testade så här och se om jag kunde få loss grenarna. Och det var faktiskt ganska enkelt. Så jag ska bara få loss alla. Och sen försöka sätta upp den på väggen. Den har inte hunnit växa sig så jättelång än, så att det är inte riktigt, alltså den är inte tillräckligt lång för att jag ska börja kunna klistra upp den så här längs med väggen. Så den får växa till sig lite till, så får jag fixa det om någon vecka. Har du kommit på något nu? Nej! Jag har inte suttit och funderat på det heller. Nej. Nej. Då kan du börja göra det. Nej. Jo. Jag har haft väldigt ont i mitt huvud. Jag hade jättemycket huvudvärk igår också. Så jag har bara fått ligga i sovrummet rätt för gardinerna. Så det har varit mörkt och bara fått ligga där lite. Men nu så ska vi äta kvällsmat. Mm. Jag gjorde den här grytan igår med massa lök, morot, zucchini, röda linser. Mycket gott. Hej. Jag ska faktiskt ta och göra min hudvård nu bara för jag har så himla ont i huvudet. Så jag tror nog bara att det bästa för mig är att lägga mig i sängen och bara försöka ta lugnt och kanske försöka somna. Men vi ska iväg imorgon. Så jag tänkte att ni skulle få hänga med på det också. Så vi ses imorgon när jag förhoppningsvis mår bättre. Let's leave the past behind. Walk with me. There's something else we need to find. Vi ska ju iväg idag. Vi ska till Trelleborg äta mat. Och sånt här. Nu har jag ett katthår här. Jag vill ha några örhänge. Se om jag kan hitta något. Här är ju några olika. De där blåa kanske. Jag hittade faktiskt två av samma storlek av de här pärlörhängena. Jag tänker att jag kan få ta dem istället. Jag har ju flera hål. Så om jag flyttar den här. Ett hål bak. Och samma på denna sidan. Jag vill köpa sen örhänge av kirurgisk stål eller typ äkta guld eller någonting. För att jag är lite så här känslig mot örhängen som inte är av guld, silver eller kirurgisk stål. Jag vill köpa det sen så att jag alltid har i, för att på mitt senaste jobb kunde man inte ha smycken och sånt här för att det fanns risk att det ramlade ner i produkterna och sånt. Så jag har inte haft örhänge i och jag vill gärna ha i alltid. Så att jag liksom inte behöver bry mig om örhänge utan kanske bara byta ut de här i första hålet. Jag vet inte hur bra ni ser men jag har ju lite olika. Jag har ju den här. Sen den här gjorde jag ju senast, jag ska byta den till en ring sen. Och sen så har jag de här.
Och sen på detta örat har jag bara två. Men som sagt, jag vill ha så mycket så att jag alltid har. Och sen bytte jag ju den här till en guld. Och den här är också guld. Jag vill ha en guldring sen. Så jag vill ha smycken som är guldfärgade. Jag har bara silver för att det var det jag killade innan. Hej då, Simon. Hej då, Simon. Hej då, Siri under sängen. Hej då, mina tuttar som jag älskade missa någon. Hej då, hej då, hej då. Men liksom, är du dum i huvudet? Är du blåst eller? Jag ska väl kunna köra om! Idiot. Nu lägger han sig bakom oss. Är du dum i huvudet? Så har jag. Ska du följa efter oss till Trelleborg eller ska du fan få kul, din oruge? Ja, kasta någonting! Ja, det gjorde han. Ringer! Det var ju något kukhuvud som slängde någonting på vår bil. Så nu måste vi kolla så att det inte har blivit något märke. Nej. Nej, det verkar inte ha blivit någonting. Det är bara den som har. Ja. Uppmanar inte alls mina följare att lämna dålig recension på hans företag Måleri Borås som man hittar om man söker på registreringsnummer. Absolut inte. Hej Olle! Hej Olle! Han ser ut som en flicka. Han hade vackra ögon, tyckte han. Och sen hade Sigge gått ner 2 kilo nästan. Oj! Ja. Gick allt bra att köra? Nej. Nej, kasta han inte gått vid. Nej, upp. Innan han ska. Ja. Vi ska ut på en liten sightseeing. För nej. Eftersom jag inte bor här mer så har jag motorsped. Vad sa du? Det är något som har motorsped. Ja. Ja, det har du. Eftersom jag inte bor här längre så vet jag inte. Det har byggts nya hus och det har vältsgrejer. Så vi ska på guidad tur. Och så fylls spolarvätskan på. Här har vi centrum Casablanca. Här sprang jag ut när jag tog studenten. På den stora dörren. På den? Ja. Pinchus, det har vi aldrig sett. Ja, det är alldeles kul att gå på faktiskt. De måste stå ute och servering oss inne på gården. Mm. Där är häktet i Trelleborg. Fast det är det väl inte med? Det är ju halva ej. Ja. Ja, ja. Halva häkt och halva är ju ålderdomshem. Sen här har vi Trelleborgen. Lite viking. Här gick jag i gymnasiet. Här har vi gymnasieskolan. Dock finns inte estet med. Inte alls? Nej. Har du lagt ner? Ja. Det är ganska många utbildningar de har lagt ner. Kolla, det precis som säger det här. Jo. Hej Olle! Så plågad ut. Nu ska vi äta kvällsmöt. Vegetarisk fisk. Den är ljus och fin, ja. Ser ut som kaffe. Jo. Mm. Den är sök som fan. Det luktar inte dammsugare. Nej, men det smakar så precis när man drack den. Ja, det känner man faktiskt. Ja. Kolla, den luktar dammsugare också. Ja, ja, lite. Ja, den smakar ju det. Det gjorde den, men det var inte gott ju. Jag såg den. Ja, 30%. Ja, fy fan. Fy fan.
Och så väl så bit och smak sen ja. Efteråt. Ja, jag tror att det var helt okej. Jag trodde inte vi skulle komma hem så sent som jag har gjort. Men vi såg på Mello. Sen man blev helt galen när vi kom hem. Jag har typ jagat henne och hon har hoppat i sängen. Och hon har typ så här, hon blev jättebusig. Och typ har saknat den jättemycket. Så här hoppar hon på sidan och ser ut som en liten demon. Det har hon gjort nu. Och så har de luktat en massa. För att nu luktar vi ju andra katter och våra skor luktar andra katter. Ibland när jag har linser så blir jag så här jättetrött i ögonen. Så är det nu. Då var det jag som har klämt pormaskar i typ hela ansiktet fast att jag inte borde. Nu är jag alltså knappt ens trött. Jag körde ju hem. Och då blir man ju lite mer på alerten. Vem är det som kommer? Jag har stängt där, Siri. Det blir väldigt, väldigt kallt. Och det blir så kallt på natten. Du får vänta till sommar. Det får vara allt för den här lilla, lilla vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni har det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg igen. Hej då.